Kan en felaktigt publicerad dödsruna förändra en människas liv och kanske till och med världens ansikte? Detta är ingen påhittad berättelse. Det är den sanna historien om en man som levde bland sprängämnen, dog och ändå lever vidare i hjärtat hos vetenskapsmän, författare och fredsförespråkare. Han är Alfred Nobel, mannen som uppfann dynamiten och grundade Nobelpriset. Alfred Nobel föddes den 21 oktober 1833 i Stockholm, Sverige. Hans far var en uppfinnare och ingenjör som misslyckades i sina tidiga företag, vilket störtade familjen i fattigdom. Men mitt i den svårigheten föddes en gnista. Alfred var inget vanligt barn. Han kunde sitta i timmar och observera hur saker rörde sig, ställa ovanliga frågor och läsa allt han kunde hitta. Nyfikenhet var hans bränsle och vetenskapen hans väg. När hans far flyttade till Ryssland för att arbeta med vapentillverkning följde familjen med. Där fick Alfred en privat utbildning i språk, kemi, fysik och litteratur. Han blev flytande i 5 språk, men det var kemin som verkligen fängslade honom. Efter att hans fars affärer kollapsade i Ryssland återvände Alfred till Sverige. Det var då hans verkliga historia började med nitroglycerin. Detta kraftfulla ämne var känt för sin destruktiva kraft, men det var så instabilt att många hade förlorat livet när de arbetade med det. Men Nobel, driven av sin ständiga törst efter risker, bestämde sig för att tämja denna kraft. År 1867 uppfann Alfred Nobel ett ämne han kallade dynamit. Det var säkrare än nitroglycerin och lättare att transportera och lagra. Världen välkomnade denna uppfinning med öppna armar. Byggföretag använde det för att gräva tunnlar. Regeringar använde det för att bygga vägar och järnvägar. Och armer använde det i krig. Men var det Nobels avsikt? Uppfann han dynamiten för att döda? Sanningen är att tragedin alltid hemsökte honom. År 1864 exploderade ett av Nobels laboratorier och dödade 5 personer, inklusive hans yngre bror Emil Nobel. Denna händelse chockade Alfred djupt, men han slutade inte. Ryktbarheten växte, rikedomen strömmade in, men med varje ny uppfinning hemsökte bilden av döden honom. År 1888 gick hans bror Ludvig Nobel bort. Men en fransk tidning trodde felaktigt att det var Alfred som hade dött, och de publicerade en dödsruna med titeln Dödens köpman är död. Där stod: Det är Alfred Nobel som gjorde sin förmögenhet genom att uppfinna nya sätt att döda människor snabbare än någonsin tidigare, dog igår. Föreställ dig att läsa din egen dödsruna. Att se hur världen skulle minnas dig efter din död. Det ögonblicket var en vändpunkt. Alfred tittade sig i spegeln och frågade sig själv: Är detta mitt arv? Att bli ihågkommen som dödens köpman?
Från det ögonblicket började han skriva om sitt arv med sina handlingar. År 1895 skrev Alfred Nobel sitt sista testamente. Han beslutade att donera den stora majoriteten av sin enorma förmögenhet, motsvarande hundratals miljoner idag, för att inrätta priser som årligen skulle delas ut till dem som tjänar mänskligheten inom områdena fysik, kemi, medicin, litteratur och fred. Detta var inte bara en ekonomisk gest. Det var ett försök att skriva om historien, att omforma det kollektiva minnet som förknippades med hans namn. Och 1901, ett år efter hans död, delades de första Nobelprisen ut. Sedan dess har namnet Nobel blivit synonymt med briljans, fred och mänsklig excellens. Alfred Nobel levde en komplex inre kamp. En man som gjorde sin förmögenhet på döden och gav tillbaka den till livet. Han var introvert och undvek rampljuset. Trots sina stora uppfinningar gifte han sig aldrig och fick inga barn. Han skrev poesi, älskade litteratur och kämpade ofta mot ensamhet. Han skrev en gång: "Jag är historiens största misslyckande. Jag uppfann en förstörelsens maskin, men jag söker fortfarande efter ett sätt att älska människor." Sådan var Nobel, ett briljant sinne med ett splittrat hjärta. Alfred Nobel dog den 10 december 1896, men han dog inte på riktigt. Hans namn minns varje år, inte för dynamit, utan för de priser som delas ut till vetenskapsmän, tänkare och fredsbyggare. Han är mannen som skrev sin dödsruna och sedan skrev om den genom sina gärningar. För lärdomen är inte hur din historia börjar, utan hur den kommer att berättas efter att du är borta. Det finns en del av Nobel i oss alla. En del som skapar, som felar, som frågar: vilket arv kommer jag att lämna efter mig? Vi kanske inte har miljoner dollar, men vi har våra ord, våra handlingar och våra avsikter. Så välj att vara en del av det goda, att få din historia skriven i livets hjärta, inte förlorad på tidens blad.